Enda fucking gång. Ofta när jag gäspar och blundar så gör jag så här bara för att jag vet att handen kommer utan att jag ser den. Den är alltid där. Ja, jag vet. God morgon. Hur är det med din hand idag? Det är okej. Alltså när jag gick upp och hämtade kameran så kände jag så här. Jag har legat och sovit så här typ. Över hjärtat. Så när jag hade det under så kände jag bara det började pulsera. Och bara... Ni ska få hela storyn av vad fan var det som hände. Det är många som undrar. Och jag vet inte hur blodiga bilder man kan lägga in på YouTube. För vi har filmat och tagit. Tänk er typ Halloween. Alla som jag skickar de här bilderna till var sa så här. Tänk Halloween, ni vet när man kapar av en hand och så lägger man i blod typ. Och så är det bara så här. En död hand. Så såg det ut på bilderna. Så jag måste kolla upp lite under dagen hur mycket man kan lägga in. Kan vi inte göra någon sån här, det är så här våld, varningsgrej typ. Så. Vi kommer i alla fall berätta vad som händer och lägga i. Får vi se hur mycket jag får visa er. Ja, följ min Insta så lägger jag upp där. Du kan lägga på story där. Ja. Ja, det kan du faktiskt göra. Lägg på, om ni verkligen vill se sånt blodigt så kolla babes Insta story. Vi ska ut med lilla lite snabbt, äta lite frukost och sen sätter vi igång den här dagen. Pew, pew. Är det sådana fiskerulle du har i sängen? Ja. Det slog mig nu att jag har ju helt glömt av att visa er vårt allra senaste projekt som vi gjorde. Vi gjorde faktiskt om ganska mycket här i köket. En hel vägg. Alltså det blev ett helt nytt kök typ efter vi gjorde det här. Och det var så jävla billigt. Jag tänkte så här, jag har ändå filmat det. Så jag klipper in det här. När vi gjorde om lite så ska ni få se före... Oj, så kan ni få se före och efter hur det blev. Ja, älskling, här havlar de. Är det bra tjocklek eller ska vi ha lite tunnare? Det är bra fråga. Jag tycker du bestämmer det, älskling. It's your choice. Det som är lite jobbigt är att det är sånt jävla motljus här, så att det är lite svårt att se här i hörnan. Men jag tänkte, medan baby är nere och betsar skivorna, det blir så billigt. Vi köpte de här fästena vi satte hyllan på. De kostade 10 kronor styck, det blir 80 kronor. Hela skivan, det kommer bli 4 hyllor. Och hyllplanet då köpte vi en planka och den kostade typ 80 spänn. Så att, alltså, 80 plus 80 spänn för hyllor här. När man köper hyllor annars, alltså bara ett sånt här hyllplan, alltså de kostar 150 minst. Så att billigt, do it yourself. Har ni tiden så gör det, för fan vad cash man kan spara, vet du. Så, den här ska vi också sätta upp här uppe. En dag bara trillar den ner, det var small i köket. Vad fan är det? Då är den här jäveln, vet du. Jag hittade den mest perfekta. Det här är egentligen en tvättkorg. Jag kan fälla ut den här. Den här ska stå längst ner under alla hyllor. Den är uppdelad i tre fack här i. Så här kan jag ha pant. Här har vi glas och metall. Så slipper det se för jävligt ut. Och så har man bara den under hyllorna här. Det är så himla fint för att hyllorna som är bättre är ju betsade i precis samma färg som köksön. Så det kommer matcha! Och den här hyllan har böjt sig lite. Det gör inget. Där. Fan vad bra det här kommer bli. Kommer bli nice. Jag var nyss på Clas Ohlson, köpte självhäftande kardborreband. Extra strang för att den här ser ni, den hade också kardborreband men de var lite för slöa och den ska sitta här uppe. Så tänkte jag fixar det lite snabbt. Och fy fan vad klint det blev, är det så det ska se ut? Men vilken skillnad det blir. Fucking fräscht. Men gud vad fint det blev med hörnan. Ser man den fina hörnan? Åh, nämen. Det är helt nytt kök. Vad är det för liten grej där uppe? En liten fläck, den har jag aldrig sett för.
tänk så här nu då. Så står vi och så hackar vi lite lime och så gör vi drinkarna här. Så är det bara att ta två glas. Jag gick all in. Alla glas är nya nästan. Det blir som en liten drinkhörna. Man ska ha en snickarpojkvän och göra det själv. Nu blir det kanske lite hoppigt här, men vi är tillbaka i nutid. Vi planerar även att göra om, eller vi ska typ bygga en egen spegel. Ni vet en sån här TikTok-spegel, det är jättestort på TikTok nu. De är så jävla fina. En typ enorm sån spegelvägg ska vi göra, tror jag. Kommentera om ni vill se mer sånt, så fixar vi det till er helt enkelt. Häromdagen så var jag hos vårdcentralen, äntligen. Men jag gjorde ingenting allvarligt, utan jag har äntligen testat mina värden. Så att jag hade en så jävla bra doktor med. Jag vill testa allt. Jag vill testa vitaminer, magnesium, järn. Jag vill verkligen bara kolla alla mina värden. För jag misstänker ju att jag har både B12 och järnbrist efter vad jag har läst mig till. Så det ska bli jävligt spännande att få tillbaka de resultaten. Jag tror han kommer ringa mig på måndag eller tisdag. Men när jag hade varit där så tog vi, jag tror det tog 6 eller 7 såna här små rör med blod. Vilket inte är så mycket ändå. Men när jag kom hem den dagen, jag var där tidigt på morgonen. Jag däckade totalt. Och jag sov bort hela den dagen. Sen vaknade jag en stund på eftermiddagen och mig gick liksom en babe. Som någon jättetidigt på kvällen. Sov hela natten till typ klockan 12. Alltså det måste ju ha varit att min kropp bara, oh no my blood, typ. What's going on? Jag hade precis haft mens också. Så jag tror att min kropp var drained. Jag var i alla fall otroligt taggad på att få tillbaka de resultaten. Sen kan jag även avslöja att jag har spelat in min första färgar en följares hår. Jag spelade in det för några dagar sedan och det här är verkligen en serie jag hoppas ni kommer uppskatta. För att det var så sjukt kul att spela in. Jag stylade henne även i ny outfit och sådär med nytt hår och det blev så jävla bra. Onsdag eller torsdag kommer den videon komma ut. Så håll utkik om ni vill se sånt. För övrigt mina fransar, alltså nu har jag ingen mascara. Och man typ ser dem. Jag vet inte vad som har hänt med mina fransar det senaste. De har blivit så jävla långa och fina alltså. Dagens frukost. Jag äter alltid havregrynsgröt med jordnötssmör nu för tiden. Till er som inte gillar havregrynsgröt, testa med en jävla massa jordnötssmör. Fy fan vad gott det blir. Jag brukar alltid äta en grape till frukost också. Så att grape och gröt. Grape och gröt. Jag sa grape och gröt. Till er som är på jakt efter lite sommarkläder så har jag just nu en rabattkod hos Chicelle som är Rebecca20 och den ger er alltså 20% rabatt på allt förutom rea och beauty och koden gäller i 5 dagar. Jag tänkte jättesnabbt visa upp några av mina favoriter, mina sommarfavoriter som Chicelle har fått in. Senast jag hade på mig det här så fick jag så mycket frågor om vart det är från och det är alltså Chicelle. Första plagget har vi, alltså se på den här. Egentligen är den lång, jag viker ju alltid upp det lite. Så egentligen är den lite längre stickad tröja. Jag tycker det är så fint att stoppa in lite så här. Och jag gillar att den är så himla tunn, så man liksom, den är lite see-through. Väldigt simpel här uppe och ganska lång i ärmen. Jag tror det här är nog mitt favoritplagg genom hela den här haulen faktiskt. Perfekta jeansen. Kolla hur fint de sitter i rumpan. Det snyggaste med de här jeansen är att de är kroppade och lite fransade längst ner vid foten. Jag tycker väldigt mycket om längden. De är liksom till anklen. De är lite kortare. Som ni ser. Helt ljuvliga i färgen också. Alltså något jag inte kan få nog av den här sommaren är liksom söta klänningar. Och även om klänningen är så söt så gillar jag att styla upp det med ett par liksom riktigt feta boots. Och jag har ofta tänkt att klänningar är så himla sött att jag inte riktigt kan ha det. Men en sån här fin tight klänning med lite chunky boots och sen stor oversized jacka över det. Det är liksom min go-to den här sommaren. Vi hoppar direkt in i nästa favoritklänning. Och Chicelle har fått in så många såna här olika typer av enkla fina klänningar. Är ett litet band här nere som man bara drar och gör den rynkig. Det gör att man får så himla goa kurvor på kroppen. Det senaste har jag älskat att ha på mig beige och brunt och sådär. Det här är verkligen ett av mina favorit go-to-plagg i sommar. När det är lite varmt ute. Det är så simpelt och skönt när man bara ska ut på någonting. Och bara slänga på sig en sån här, den luftas. Sen har jag faktiskt även en kofta till det här. Precis som den vita första jag visade så är den här otroligt tunn och också väldigt somrig.
Gud vad brun jag ser ut. Jag har inte zonat på skitlänge. Det var det sista jag hade visat faktiskt. Är det någonting vi klickar hem? De har ju fått in massa feta nyheter som vanligt. Så 20% rabatt får ni i 5 dagar. Oj vad det luktar. Den ska vi ha. Ni ska äntligen få veta. För att det är så många som har undrat vad som har hänt. Varför var du på akuten? Hur mår du? Vi ska ta det från början. Kajsa kom hit och vi satt i soffan. Och du skulle gå ut och tälja ett fiskedrag. Ja, tänkte testa mig på det. Jag har gjort det en gång förr. Så babe går ut med någon kniv och en liten träbit. Och så sätter han det ut och går typ 1 minut. Och sen så öppnar han dörren så här och bara... Jag måste till sjukhuset. Och du är ganska blek så här, men jag bara, okej, han prankar mig. För att ni som följer honom på Instagram vet, åh, du är så duktig. Vet att han prankar mig där hela tiden. Han har tagit fake blod med knivar och alltså han... Jag kan ju aldrig ta honom seriöst liksom. Nej, alltså din min när jag kom in där och bara, babe, måste till sjukhuset. Fan vad kul du är. Så jag gick ut så här långsamt och letade efter kameran. Jag bara, vart har du ställt den? Och så såg jag hur mycket blod som helst, det var blod över hela balkongen. Fy fan vad jobbigt att ställa upp det här. Gud vad jobbigt skämt tänkte jag du har gjort så här. Sen bara såg jag hans hand. Det var så mycket blod och det var ditt blod. Ja, det är klart. Ja, så jag ut med lilleman här. För vi tänkte att på akuten får man ju sitta, alltså det tar ju, kan ju ta så många timmar. Ja. Så jag tog en lång promenad med honom. Plus att Kajsa fick en nyckel hem till oss för att hon var här i närheten. Så hon bara kunde springa hem till honom om det var så att vi fick vara där väldigt länge. Så vi åker in till akuten och... Sitter och kollar Ernst i typ 45 min. Får jag komma in och så tar de en kik på typ såret. Läkare kommer förbi och säger att vi måste sy. Vi fick träffa typ en kirurg tror jag det var typ mer. Ja. Som sa att nej, det här behöver sy. Så du bara, han har fått sy innan. Han har haft stygn och dratt en sena hela här innan. Så att det enda du sa var bara, nej, vi tejpar skiten. Han ville verkligen inte sy. Ja, men det är bara för att det tar sån tid typ. Alltså allt tar sån jävla tid där uppe. Ja, så vi fick vänta kanske typ 2 timmar till i ett annat väntrum. Och få träffa de trevligaste. Alltså sjukvården i Sverige är faktiskt lite chockad över det. Dels när jag skulle ta mitt blod så senast och när vi var där. Mm. När jag tänker på sjukvården så tänker jag att de får så lite tid. Det är för mycket patienter på för få läkare typ. De får liksom för lite betalt, alltid bara stressigt och dåligt. Men jävlar vad bra allt var tycker jag. Bra humör på den gubben alltså. Ja, så jävla härligt. Oj, nu kommer vi till den sjukaste delen i historien. Jag tänker så här, ni som är blodkänsliga, stäng av den här videon. För att det kommer inte hända något mer kul än att vi sitter här och berättar allt. Uff, vad rädd jag blev. Varför då? Tjena, har du sett min tumme? Jag har tappat bort den. Synd att jag inte hade min tumme. Jag kan böja in min tumme såhär. Det är sjukt. Jag kanske gör det efter det här. Det känns som någon har tagit flera lager tejp och satt på, ja, på stället. Det är såhär stramar för... Pulserar typ. Ja, nej, inte, alltså jag känner inget. Det känns som det ligger något på som stramar typ. Typ så. Tänk om jag har tappat min telefon på dig nu. Jag hade inte känt något. Han fick alltså ha sin hand på typ en metallbricka. Och den här metallbrickan blev full av blod så det började droppa ner på golvet. Ja, det var helt sjukt. Tydligen alltså. Skar han av en blodkärl. Ja, ett typ ett blodkärl. Ja, ett ganska stort blodkärl skar han av. Så det har ju verkligen blött mycket. Och jag har aldrig sett så mycket blod. Att blod är så klibbigt och äckligt. Jag hade tänkt att blod är så rinnigt, men... Samtidigt så kommer läkaren in och jag står på andra sidan av handen och håller babyhanden. Och du kollar inte, för jag sa det, bara kolla inte på din hand. För du kommer svimma typ, ja. Alltså det är så jävla obehagligt. Så jag stod och höll han i handen och han kommer in. Och det första han gör då, för att det babe har gjort det och skärt ner i tummen så här. Och det är en flärp, så han lyfter den här flärpen. Alltså jag kommer aldrig glömma ditt ansiktsuttryck. Jag var inte beredd för det, för jag kollade dit och då har han lyft på flärpen. Och jag ser bara fucking kött. Jag kollar och det är bara kött på din hand. Ja. Och sen så får jag ju se, 8 stygn blev det. Det blev det. Och du fick plåster och grejer. Och ingen sena var av. Det sjukaste var, typ 3 timmar innan det här hände. Då låg jag och babe och kollade på en YouTube-video med en tjej som tappade, eller hon bara, how I lost my hand typ. Och vi bara, wow, så här, fan sjukt. Och så hade de varit typ på en båt med några kompisar och så hade det låg så här
dykutrustning där bak. Och så typ gasade hon på. Och då trillade den ner så hon så här reached back och skulle ta den. Och då fastnar handen i rep och dras av. Ja. Alltså dras av. Så att hon bara flyger i vattnet, man klarar av att simma, de plockar upp henne. De skickar i dykare i vattnet för att hitta handen. Och då när de tar rep upp så här, då är hennes hand och bara lämmar från handen som hänger. Och det roliga var att baby bara, jag kan inte se det här, jag mår för illa. Händer och sånt. Och sen så bara, händer det här ja. Lite efter. Ja, det var det är sjukt. Mm, det var sjukt, alltså jag kände typ på mig att något skulle hända. Åh, alltså. Oh, du är duktig, vad fin du blir. Jag tycker inte han har så jättemycket. Han har väldigt mycket kakor som man kan ta bort. Vi ska fortsätta ha ett passform med honom. Jag ska klippa den här videon till er. Så tack för att ni har kollat hörni. Så ses vi helt enkelt i nästa video.